Nu ska vi ha cocktaildressar för era slag. That range. Du inte trycka start förbi det här tyvärr. Jag kan inte. Det gäller. Jag har fel kontroll. Eller kopplade du den när du rangear? Jag kör ju det. It's a copter. Barbies vakationsadventure. Players. Två. Kolla, Dos. Kolla hennes blick på mot Barbie. Va? Vi måste ju köra Iowa. Alltså vi måste ju köra häst. Okej, Texas. Western ranchen. Du kan inte citera dig själv. Du är gay det är. Wow. Oh, den var snygg cocktaildress. Vart är starten? Åh, det här spelet. Jag snackade med en häst. Vänta. Okej. Okej. Får du reda då? Va? Det kom mer text. I would have to be... Det är jag. Är det du? Är du? Det är du, det är du. Är det jag? Ja. Det var du som pratade med hästen. Ja, men du... Vänta, jag backar bak. Alltså, animationerna när den hoppar. Sitter och spammar som en demon. Åt andra hållet. Ja, du kan springa igenom allting, så du vet. Är det kul att spela Barbie, Erik? Ja, det är det bästa. Jag älskar det här spelet. Jag har spelat när jag får ljus så mycket. Vänta, jag måste knulla hästen. Ser du att du tog det här igen? Vadå? Jag vill också vara med. Jag går och snackar med mamma. Något annat djur. En till häst. Nej! Prata inte med hästen! Snälla, säg att man kan gå bakåt. Jag kommer skjuta med andra. Vi rider den svarta. Florida, obviously. Heliumtuber. Classic Florida. Disco. Oh, beach scuba. Oh! Vad i helvete är det här? Är det du eller jag? Det är jag, vad fan? Som... Tänk dig att folk har fått betalt för att skapa det här spelet. Och sen skapa en jävla monstrositet. Kolla hon ser ut, hon är för fan mer än 50% ben. Vi ska ner i sanden. Hon är ner i sanden, jag försöker fitt musslor. Kom in fisk. Så vadå, vad är utmaningen? Fisk. Kom in fisk. Fisk. Nej, fisk, puss. Vad är fel på hennes ansikte? Varför lossnar hennes näsa ibland? Shroud face. Jävlar vilket underbett. Äntligen. Det här spelet är ganska bra. Nu måste jag göra det här eller? Nej! Gå bort! Beach! Jag vill göra nästa game. Yeah! Jo! Beach volley, pro style. Beach volley. Oh, vilka, hennes jävla krabbarm! Kolla i serven, hennes arm bryts! Kolla! Det var disgusting. Snälla. Nej, jag spelar inte denna mer. Jag kan inte! Du börjar vid exit. Ja. Nu är vi klara det här. Bra, jag är klar med det här spelet. Tack, bra.